Ja, Erik Källgren, vilken match du gör? Ja, det var skönt. Kul att få hålla nollan och jätteskönt att avsluta en ganska tuff vecka med 9 poäng totalt. Så att, det är kul. Ja, hur har veckan varit? Ni har ju varit ganska få som har kunnat spela. Ja, det har varit tufft. Det är redan ett ganska tajt spelschema som det är och vi har mycket skador i truppen, men ja, men vi visar att vi har en bra bredd och att vi liksom, att vi kan spela, vi kan gå på alla här och att det inte står och hänger på någon gubbe hit och dit. Så det är jättekul. Vad var det som fungerade så bra idag i defensiven, tycker du? Oj, svår fråga, men det börjar med vårt boxplay. Jag tycker vi stänger ner deras powerplay jättebra och jag tycker vi är samlade och vi liksom, det blir inte mycket, vi är inte alls mycket misstag tycker jag generellt från vår sida av matchen, och så att det var ändå ganska lugnt där bak. Sen blev det väl lite lättare också när vi gjorde 2 snabba mål där i andra. Ja, det är klart, det ger oss jättemycket energi och vi liksom får ta ledningen i matchen och vi får publiken i ryggen, och ja, då när vi får några mål så där, då brukar vi vara ganska svårslagna på hemmaplan. Hur var det annars för din del? För Oskarshamn hade mycket puck och var en del anfallszon, men det var inte så allt för många skott som de avlossade. I alla fall fick på mål. Nej, men det är lite så matchbilderna brukar se ut här på Hovet. Att vi släpper inte till jättemycket och motståndarna kanske har mycket puck, men vi är ganska så tajta i defensiv zon. Så det är väl så det brukar se ut, och det är inget nytt för mig här på hemmaplan. Din andra nolla för säsongen, hur tycker du att ditt spel har förbättrats i år jämfört med förra året? Nej, men jag tycker väl att jag har hittat ett lugn i mitt spel. Jag och Robin har jobbat mycket med mitt spel redan förra säsongen, och vi tog med oss det inför den här säsongen och har liksom kunnat fortsätta utveckla mitt spel, och jag tycker att det går framåt på många ställen. Någon räddning ikväll som du är lite extra nöjd med kanske? Ja, det var någon där i sista perioden, jag blev lite ren framför kassen och jag fick ta den då. Det är extra skönt i slutet där när vi ska försvara ledningen och inte släppa in någon. Joakim Thelin i Oskarshamn spelade i AIK förra året, försökte ett par gånger också. Var det skönt att sätta stopp på honom? Jo, men så är det. Det är en god vän till mig och det är alltid lite extra kul att göra några bra räddningar på sådana spelare. Då får jag tacka för idag. Tack själv.